Välkommen till en ny film. Idag står vi utanför carporten. Eller ja, vad man ska kalla det. Jag lovade ju förra videon att vi skulle köra en liten uppdatering. Vi kommer inte filma något inne, för det ska vi hålla lite på. Det känns bättre att visa när det är klart. Men här ute är det i princip klart. Vi har kvar lite... Vi ska fina till här sen med grus. Och det kommer vi prata om sen. Den här planen, liksom vad vi ska göra. Men själva bygget är klart. Jag kommer väl måla en andra gång. För här ute är det ju träpanel. Samma som, eller likadan som på maskinhallen. Och det är ju grundmålat och målat ett lager. Men vi måste måla på ett lager till och måla över spikarna och det. Och så tror jag väl att vi kommer måla limträbalken. Kanske. Har inte bestämt. Vi får väl se. Men det är så gott som klart. Lite belysning ska in dit också. Men jag tänker att jag ska bo in med lite grann, så får vi se hur mycket belysning och vart det vill ha uttagen. Men vi kan väl gå och kika. Vi ser ju hjullastaren får ju plats. Perfekt. Och tanken är väl att jag ska väl inte fylla det här med maskiner. Utan jag tror att ungefär halva ska jag ha ett pallställ på här. Så vi kan få in lite däck och lite grejer, så vi inte behöver ha så mycket liksom rat ute på gården. Sen kommer jag väl inte fylla upp med skogsmaskinshjul och så. Men få bort lite grejer liksom, så att det blir mer cleant. Och så har jag mycket inne i maskinhallen nu som kanske är lite lyxigt att ha i värme. Så det kommer vi köra här ute då. Och så har jag väl tänkt att ha något, kanske grenställ, så man kan ha lite metall och rör och ja, men allmänt sånt liksom, så man får bra ordning. Men jag tror att vi ska köra ett 10 meters pallställ. Det blir ungefär halva. För traktorn, alltså hela byggnaden är liksom byggd för att traktorn ska komma in och ut, och för att man ska kunna lyfta ganska högt. Så traktorn kan lyfta så att en pall kan vara på ungefär 3,5 meter. Så att det blir väl liksom botten 1, 2, 3. Så man får ju 4 pallar i höjd då, med ganska bra mellanrum. Så det är liksom grundplanen. Och så får vi se. Och djupet vet jag inte exakt. Det är väl en 7 meter tror jag. 8 kanske. 7. Något sånt. Så hela traktorn är inne. Redskapet sticker ut lite. Jag kommer väl kanske köra någon sån här padda här också. Vibrera marken lite så att det trycks ihop. Det var lite panik i höstas. Det sista vi gjorde var ju att fixa grunden då. Och så som jag sagt någon gång, det går ju faktiskt leka med tanken att man kan göra det här varmt. Det är inte allt för jobbigt. Det går ju väldigt bra att göra en platta fast det är så här då. Och så kan man ju ha portar här då. Så att vi får se, någon gång kanske. Det här är ju inget fuskbygge, utan det här klarar ju jäkligt mycket vikt. Det är ju proffs som har räknat på det här. Så att det här kommer inte falla ihop, tror jag. Hoppas jag. Men det är ju inte superbrant lutning. Det är därför de har varit tvungna att gjort det så pass kralligt då. Och så hellre för mycket än för lite. Om man nu ska bygga ut till exempel och göra det varmt eller något, så är det ju enkelt att ha gjort det bra i grunden. Nu är vi på liksom baksidan där man gömmer undan allt skräp. Här ser ni att det är massa jordhögar. Det är från när vi grävde vattnet. Så här kommer jag ju plana ut, och även på andra sidan, vi kan gå dit och kolla. Och så kommer jag ju såklart köra 0,90 här och så 0,32 över allting. Så att, som det är där uppe vid vägen som ni har sett på drönaren, Hugo kan klippa in lite. Så är det ju 0,32 där, 0,90 här och gegga här. Så när sommaren är klart så är tanken att det ska vara 0,32 överallt då. Så man slipper köra i gegga. För det är ganska blöt mark här kan jag säga. Och sen är det ju ganska bra lutning ner här, så vi kommer inte fylla upp allting till samma höjd. Jag skulle tro att det skiljer en 60 cm, 70 kanske dit ner. Så vi kommer ha en liten kant ner här, och så blir det planare här nere. Och det är ju ganska bra, för då rinner det ju bort vatten från hallen. Sen har jag faktiskt tänkt köpa 2 stycken containrar med BM-fäste, är planen. För då kan jag ha lite ordning på skräp. Det blir ju så här tyvärr när man har en verksamhet. Man måste ha lite ordning för sånt också, för det blir mycket skräp. Och sen kan vi fortsätta här. Ni ser att vi har börjat isolera.
Det har vi gjort hela sidan runt. Det var inte gjort faktiskt på hallen, konstigt nog. Så vi kommer göra det hela vägen runt. Här kan ni se, har jag grävt ner takavvattning dit bort. Saknas att göra där borta. Ska det grävas ner takavvattning också. Men det är inte riktigt klart där heller med dränering. Så vi har lite små fix. Men när det är gjort så ska det fyllas ut här då. Först jord, sen 090, sen 032. Så tanken är att man ska kunna köra runt här liksom. Och så blir det ju som, man kan ju inte ha den här sidan som en ful sida och ställa massa grejer som man brukar kunna göra. För där är ju bostadshuset. Och man vill gärna ha det väldigt snyggt här emellan. Så att det kommer liksom inte bli någon riktigt ful sida, utan det kanske blir här. Man kan ställa lite container och sånt, få lite ordning. Och så är väl tanken någon gång att gräva till mellan huset och maskinhallen och göra det snyggt här. För det rinner som ett dike där, så att försöka bevara det diket och så gör någon typ av, jag vet faktiskt inte, jag tror vi ska behålla lite träd, men någon gräsmatta kanske. Som ni hör så har jag lite grävarprojekt, men jag har ingen grävare. Så att den råkar jag sälja. Det ska vi prata om lite senare i videon. Ja, ni ser ju, den är ju ganska stor ändå. Ni får ju lite perspektiv med hjullastaren. Den ser nästan liten ut. Sen tror jag att jag kommer ha skopor och grejer här borta. Jag har inte bestämt vart jag ska ha skoporna, men jag tror inte jag ska ha allt där uppe, kanske. Sen har jag faktiskt dragit på mig en till grej. Jag har köpt såna här betongsugger som jag ska ha. Där ser ni en sandhög. Det är, eller sandhög, det är grus. Det är blandat med salt som man kan ha. Fan vad det som lät. Det är blandat med salt som man kan ha på vintern, så jag ska göra som en sandningsficka. Så jag måste bestämma vart jag ska ha den också. Men här har vi en efterlängtad maskin. Här ser ni montera eluttag på stolparna. Skitbra, så man kan ladda batterier. Det är inte perfekta förhållanden. Det är lite soligt och blåsigt. Jag hoppas ni hör helt okej. Egentligen har vi bara gjort en video på den här, tror jag. Och det var när jag bytte batterier. Och det var ju... Var det ett år sedan? 1,5 år sedan kanske. Och det är lite komiskt, för nu måste jag byta batterier igen. För de här är sopslut. Jag har försökt ladda, men det går inte. Men jag ska prova skrämma liv i dem, annars får jag köpa nya. Eller ta något begagnat som jag har över. Men jag har faktiskt tänkt att starta igång det här projektet. Jag ska dock inte lova någonting, för det har jag gjort några gånger. Och inte hållit det. Men planen är att den ska tvättas nu inom en månad och börja felsökas på hydrauliken. Så vi får se om jag håller det, men det är planen i alla fall. Och det ska vi fara och göra på Komatsu, på deras verkstad. Så vi får se, men vi går vidare till grävargrejerna. Ja, som ni ser har jag kvar redskapen, men jag har inte kvar grävaren. Så jag kommer ju köpa en nyare grävare, eller en annan grävare. Inte en ny, men en ny för mig. Därför jag sålde grävaren var för att jag ska gå på något lite nyare och lite mer skogsanpassat. Jag tänkte faktiskt klättra upp en storlek, men då hade jag behövt byta bort alla redskap och det är lite drygt. Plus att den jag har är ju ganska bra för så här blandat liksom. Om man ska köra lite på någon gård, lite skogen, den är ganska mångsidig. Ska du in med någon 25-tonnare på gräsmattan så blir det inte så mycket kvar. Så att planen är att hitta någon nyare grävare, kortrumpa, typ i 15-16 ton klassen. En grip på rotortilten och helst en Hitachi. Så vi får se om jag lyckas. Och så gärna lite bredare larver då, så att den är bättre i skogen. Ja, men där är ju, sen är det inte supernoga. Alltså det kan ju lika gärna bli en Kobelco eller Dosen eller vad som helst. Jag är inte så brydd, men det verkar som att de man har pratat med så många gillar Hitachi. De verkar vara lite rappare i hydrauliken än typ Volvo. Det känns lite seg. Och om ni undrar vad som har hänt här, så var det när de
de skulle hämta grävaren, så skulle jag köra ut med hjullastaren och hämta en skopa som skulle följa med. Och då sänkte jag hjullastaren här. Så att det sista jag fick göra med grävaren var att fina till. Så det var ett bra avsked. Ja, men som jag sa tidigare så vågar jag inte lova något med skotaren. Men planen är att det ska bli. Och sen kommer vi även köra lite veckovloggar. Och då kommer jag försöka köra dem mycket här hemifrån. För nu är det ju finare väder, sommar. Lite fix. Jag till exempel ska byta till sommarhjulen. Kanske köra en video på det. Gummimattorna ni ser bredvid där ska jag kapa upp. Vi ska ha på kojan så vi kan lägga ut om vi ska köra över asfalt och sånt. Så det finns lite småfixar hemma som jag tänkt att vi kan köra veckovloggarna på. Och så blir det väl lite mer skogen på söndagsvideorna kanske. Och så klämmer vi in någon maskinhalsvideo när vi börjar närma oss färdigt där inne. Så vi avslutar väl videon. Nu ser ni även maskinhallen igen från en till vinkel. Som ni hör är jag ganska nöjd. Tidigare tyckte jag att den såg väldigt långsmal ut, vilket den var. Men nu vart det som en finare byggnad. Den ser mer proportionell ut. Ja, skitsamma.